Ja, det handlar ju då om en väldigt förmögen man som har sin förlovningsfest den här kvällen. Vill du se mina sugargårdsimitation? De flesta skådespelare har väl inte jobbat riktigt lika mycket som jag, men de är rätt dåliga faktiskt. Dansk, jävla. Köp biljetter nu, för de är nästan slut redan. Nej, vi har precis släppt biljetterna. Vi har sålt 16 biljetter. Köp nu.